Rensa inte luften, snart kan ingen andas längre här. Vi håller dig inom familjen. Drösar kom på matcherna och fick flytta sig eftersom arrangören inte klarade av att hålla ordning på dansen. Wimbledon blir sig aldrig lik med flickor och bobbys på centrum. Nej, han är precis som de ska vara. Som de borde vara. Ja. Vad är de här hundarna efter? Det här är Tolik och det här är Kasper. Och de är för oss? Finnspetsar. Träskäller. Som en hasch. Jo. Och deras huvuduppgift är väl att de är på jakt och sånt? Ja, det är jakthundar, det är det enda de är. Ja. Det är deras enda syfte. Vi har dem ju på utställningar ibland, du säger ju. Eller ja, kan ta det sen. Hur fin som helst och utställningst. Ja, det är nog möjligt. I alla fall beteendet. Så länge hon kan hålla till sina uppgifter. Nej, men hon är jättevacker. Hon är ju supervacker. Nu ser där uppe är ju troféerna. Ja, det är lite grann priser. Det som är längst till vänster, där hade jag en hund som var nordisk mästare, bäst i hela Norden. Asså? Jo. Ja, det är ju länge sedan. Så alla de troféerna är för hundarna då? Ja, det är priser från jaktprov. Ja. Ja. Jo. Ja, vi har ju haft dem här i några år. Jo. När skaffar du första finspetsen, tror du? 80. Ja. Någonting måste det vara. 70 någonting. 70? Ja. Nej, men i slutet av 70-talet. Ja. Det kan man säga. Vad rapp första du hade. Ja, men det var ju stövare. Jo, jag menar det. Men det var den första hunden du hade själv. Alltså. Ja! Och här är det ju en samling med gamla jaktprylar. Och här har du en hund som var nordisk mästare. Alltså. Och du ser ju fågelhoparna som man sköt ihop när man hade den där. Han var hur bra som helst. Och här är en björn som jag har skjutit. En björn? Ja, du har inte sett det. Jag håller upp huvudet på honom. Det där är tänderna. Jag håller upp så du ser läppen på. Och när var det då? 1981. Så det var ju länge sedan. Jo. 25 år tror jag man var då. Hm. Ungefär. Det är för högt i tak. Och här har du ju när hundarna vill skälla helst. Tjädertupparna här. De tycker väldigt... Och de sitter ju ungefär så där i träden och hunden skäller. Och då gäller ju att försöka få se han och komma åt och skjuta på. Ja. Och det här är ju stora som är tjädertupparna. De vi satt ut fäller för idag, det är ju de här. Här har du ju en mård. Ja, de blir... Den där är inte speciellt stor eller någonting, han är heller liten.
Men det var en första målningen för sjöet. Det är jättegammalt. Och de här, de ändrar färg. De är inte riktigt bra. De har ju en väldigt vacker päls, men du vet, de blir grå utav ljuset. Särskilt om de är utsatt för solljus och så. Då får man göra en päls av mårdskinn, då blir han inte snygg med tiden. Han blir gråare och gråare. De flesta djur behåller ju ändå färgen, men inte de där. Så han har varit mycket mörkare, fast den han sitter ju inte speciellt ljus till. Jo då. Och här uppe är det... Ja, det är rådjursskalp. Men de har ju gått om när du kom ifrån. Jo. Så att de här är ju inte riktigt så vanliga här. Men de finns ju, det är ingen brist på dem, för vi matar dem ju. Ja, det gör de. Stå i. Och det där är ju gamla gevär från morfar och farfar och just det. De gubbarna som var född på 1800-talet. De här är ju från, ja, de är från 1890 och äldre. Ja, de är stora fåglar. Ja, de är stora de där. Och här har jag någonting väldigt fint. Det här är någonting som lapparna hade med sig. Då hade de kniven med sig i bältet. Och så när de vill, då sätter de fast på ett skaft och har de spjutet. Mm. När de ska sticka någonting. Den här är väldigt gammal. Det har funnits sig både slira och skaft på honom, men det lekte jag sönder när jag var pojk. Alltså. Ja, jag förstod ju inte riktigt vad det här var. Jag förstod inte vad det riktigt var förrän jag var på museet, i Silvermuseet i Arjeplog. För det finns den likadan. Mm. För det är ganska praktiskt du har med spjutet, för det är bara du skär den käpp och sätter fast den på det. Då har du ju klart. Mm. Akta det så han har inte ramlat på det så det blir skuren i bitar. Ja, det hade varit lite dumt, kanske. Ja, nej, det där är ju... Ja, Rolf Enström heter jag och det här är min förstfödde son, Anton Theodor. Anton Solaj. Ja, han är lite generad för kameran och skrattar. Ja, nej, men det här är väl inte riktigt enkelt när man inte är van att bli intervjuad på det här viset. Men här är ju min, här är ju född och uppväxt och du har ju sett lite grann hur det ser ut här utanför. Och vad vi gör och sysslar med, det är väl som på många andra ställen på landsbygden, att det finns ju obegränsat med trevliga saker att göra mot förstackarna som sitter inlåsta i städerna och är utan sysselsättning. Du, ja, när jag backar bak får du sätta ditt vagn. Automater uppe. Ja, jag tror att det är ett bra sätt att om man har någon bra sätt att visa till det här. We'll be right back.
Blir det mycket ved av där? Vad säger du? Blir det mycket ved av där? Jo, det blir mycket ved. Och så när björkarna är så gamla, då blir de mycket hårdare och tätare. Så då är det mycket mer att elda med. Det är mer brännvärde i dem. Hur många träd brukar ni fälla varje gång ni är ute och sågar i vanliga fall? Det där är så olikt. Okay. Det går som inte säger. Det är hur mycket ork och lust man har. Jo, det är klart. För det här är ju... Man blir fort matt i lacken av den här jobbet. Jo, det är klart. Man behöver inte tala på gymmet. Nej, det är rätt gott väl med det här alltså. Särskilt om man ska dra dem lite längre. Ja, men det är bra att han får träna lite med motorsågen. För de där är, ju bland det farligaste du kan hålla i. Jo, det är klart. Du har ju inget skydd. Nej. För kedjan. Och du ser ju hur hon skär i det här, och det här är ju hårdare än benen dina. Jo, fy fan. Nej, jävlar. Han far fel. Kan en sån stock väga ungefär? Jag vet inte. Ja, han la han fram. Det var ganska tungt. Ja, men han väg 50. Ja. Sån här han väg nog kanske. Vad säger du? 60-70 kilo. Ja. Bra. Nej, men jag tänkte bara, vad kan han väga? Nog väger han 60-70 kilo. Ja. Kanske mer. Det är ju inte några tjocktallar i alla fall. Nej, gott det var. Vi tar den sist. Jaha. Vi tar den efter. Ja, tippar den. Ta reda på saxen. Ska du inte använda den, så lägg den i lådan. Då har vi en i sporten nu. För att... Ja, men på landsbygden finns det ju massor med kul. Ja. Fridfullt som fan, men ändå mycket att göra. Ja, det är väl lite för mycket att göra, för det är mycket hus. Och... Men det är vad man gör det till också. Alltså, jag menar, har du massa gårdar och vedeldat och sånt. Det är ju, finns ju de som bor på landet som bara har... ett mindre hus, ett litet varmgarage och så ingen skog. Men har du mycket skog och jakt- och fiskeintressen och någon båt du ska hålla efter och massa sommarstuga och någon gammal laggård och foderlada, då drar det ju iväg med tiden och fruktansvärt. Och speciellt om man har vedeldat och massa skog, då tar det ju jävligt mycket tid. Giva upp marken. Ja. Och då hittar jag en väldigt märklig sten där. Alltså. Som är från yttre rymden. Du ska väl se han när du kom hem. Han består mest utav järn och nickel. Och han är jättetung. Ja. Man känner direkt att det är ingenting vanligt.
Och jag såg att det var något konstigt som låg där, så att jag tog hem den där och undersökte. Ja. Det var väl och fick han. Jo. Vad heter det? Undersök. Det står ju på lådan han ligger vad han innehåller för något. Ja, de gjorde väl något prover. Nej, de visste det. Jaha. För de är inte riktigt så ovanliga. Nej, alltså sammansättningen är väl väldigt dyrlig. Ultramafit och hornblände. Ja, men nu har de hade ju sådana där namn på det som man aldrig har hört någon gång. Asså. Du ser, det är ju inte svårt bara man, men det gäller hela tiden, får jag en bulle. Ja. Att man hela tiden ser sig för, så att man gör rätt. Livsfarliga grejer. Du måste ta reda på om det blir. Ja, vi säger en spe. Det är bara riktigt sist metern som är någonting att ha. Ja, kan gå lite till. Vem har gjort? Var det Fredrik? Nej, det är morsan. Jaha. Har du kniv? Det sa du. Ja, jag var på vänster sidan. Ja. Vad har du där? Nej, är det köttbiten? Ja, ja. Det är det jag har nu. Ja. Nej, vi ska bara ställa in det här inne i foderlådan, tror jag. Eller ska vi dra ut vagnen? Nej, vi får inte fram han. Han är bara kontraktor. Jag vet fan. Vad var det där här för? Vad är det? Rökt bo i? Nej. Ja, det är rökt ur låret, ur steken. Får jag låna kniv? Jag vill skära bort det svarta så man inte dör i magcancer riktigt. Det här är ju bara sot. Ja. Kära. Det är ju gott men livsfarligt antagligen. Ja, alltså bränt är aldrig bra. Nej. Kroppen klarar som inte får bränna. Bryta ner det. Ja, hår då. Mörk. Han vet, han har haft den inne länge därför han var så stor. Mm. Och så vet du, den här var ju så mager. Ja, man känner. Jo. Mycket skog var det du hade nu? Ja, det är 100 hektar. Så det är ju ändå måttligt mycket så att man har ju en chans att hinna med att göra mycket själv. Jo, precis. För de här tyngre grejerna, det lejer man ju för. Stora avverkningar och sånt, framkörningar. Och. Ja. Det är ju... Det är slitigt att göra själv. Och man hinner inte med det. Nej, och så för då ska man bara syssla med det. Då kan man inte ha ett fast arbete. Då tar det nog. Ja, det tar ju jättemycket tid. Men vi har ett projekt snart. Vi ska ju ut med några hundra fröträd. Mm. Och det hugger vi själva. Ja. Men det är ju mer till veden. Det man hugger själv. Och sen rent underhållsbiten då. Alltså, ja, när det är smått och man rör. Under tiden den väcks så måste man ju... Konstant underhålla skogen. Och det är ju det vi gör själva då. Då ska vi ta far och sätta ut mårdfällen. Mm. Men att man ska doppa det i kaffet. Då kommer riktigt smaken fram. Bullar är inte dumt. Vad gjorde du i morse? Ja, men jag har tagit reda på en tall som man har blåst ut. För jag har skulle fara på sågen med de som ligger på gården. Ja, de är så onödiga att göra ved. Då. Mm. Den här björken skulle vara... Han håller på att dö bort. Så. Det är då skadad han är där. Någon som har skrävt. Men nu har vi tillräckligt stort glass. Ja, men så var ju... Många björkar är inne som har full i ticke. Mm. Ja, men de är ju redan rustna. Ja, ja. De är ju bara sopa. Mm. Men mycket här som är jävligt gammalt. Mm.
Du vet, när det här ska bort här lär sig ju aldrig gallra eller något. Ja, man kan gallra för hand, men sen blir det ju en slutavverkning i det här. Men det är ju inte så jävla kätt heller, det är ju värre dit ner. Jo. Där nere är det ju mer. Jo, men där är det måste man gallra. Mm. Men. Sånt här skrot som står under, det ska man ta bort. Ja. 4-5 år före. Så är det. Och de andra träderna, näringen från dem. Ja, det bryts ju ner. Ja. Och så far den ner i backen. Du vet, barret på dem innehåller så mycket kväve. Ja. Och det är ju det som riktigt behövs. Ger dem skjuts. Jo. Så är det ju. Röja och underröja. Bra med. Nej, inte ur det där. Jag ska ta med en bulle. Jag tog ställen här inne i fodelagen och så lastar vi om det här sen på någon vagn. Jaha, ja, du vill ha det på gum. Jo. Eller ska vi snöra av det bredvid? Nej, det är lättare att ha det på vagn. Om du ska ha kliven inne i fodelagen, då är det bättre att ha den på vagn. Dit och börja på. Det är satans mycket lättare att lasta om. Men det går ju så det här mot väl. Jo. Nu är inte vad just då. Nej, och så nu är det bättre att få gjort mycket olika grejer istället för. Det syns väl aldrig där du hittar att det har varit en smäll, eller? Gör det? Sten. Meteoriten. Nej, du vet, han låg ju bara. Nere i någon mossa. Oh. Ja. Riven. Ja. Var det meteorit? Jo. Nu får du berätta för oss vad det är. Då är det något sånt. Det är någon meteoritsten eller något. Nej, det är så här att det är. Sånt där finns på vissa platser uppe i fjällvärlden. Där de sätter igång gruvor och sånt här. Och den där, han har följt med inlandsisen. Jaha. Det är inlandsisen som har dragit honom upp ifrån fjällvärlden och hit. Ja. Och jag frågade dem om de visste var han hade kommit ifrån, men de sa att det går inte säga. För det är ju inte säkert att han kommer med sista istiden. Nej. Han kan ju, för du vet, vi har ju haft flera. Ja. Han kan ha kommit med någon tidigare. Ja. Men du ska säga att han är väldigt speciell. Och jag kände ju direkt, jag tog igen honom. Ja, han är gristung. Jo, det känns ju som en, det är ju en järnklump. Ja. Det är mest järn i ja. Och nickel och metaller och så. Om du sett något sånt här. Jag såg ju direkt att det här var något som inte ska vara i skogen. Det ser ut som det vore en betongklump. Ja, den är tung så in i helvete. Men ser du bättre där ute? Det är väl som samma. Jo. Du ser ju att det är som rost igen. Här har du vad som är. Vad han är för någon. Ja. Här. Och det där är inte något vanligt. Nej. Och så är det inte något vanligt att folk ser att det är något annorlunda. Nej, precis. Jo. Men allt järn och allt sånt där, det kommer från stjärnor. Det var så det är. Det kan ju produceras. Det enda stället järn kan produceras på en döende stjärna. Ja, men det är ju det vi står på nu. Ja. Så är det. Så är det metall, då är det från stjärna. Ingenting i jorden att producera. Nu ska du se något fint här, mamman Bind. Låt ta med. Ja, men du måste ta gradvis.
Ja, men det räcker. Ja, men de tar det. Och så tar du bort. Nej. Lyft undan den länken. Annars bromsar han. Så ska du göra. En jävla knott. Så där. Får du inte knäppa ihop termos. Får du låna lillkärten? Ja, du överdrev då lagom. Ja, kom igen. Lite till. Nu, så där. Det där är en så kallad björnbinda. Jaså, standard eller? Det där är standard i skogen. Ja. Väldigt bra och snabbt och enkelt. Det är livsfarligt att inta. Du vet, om man inte har det, och så får du och kör, och så går en sån här pinne ner i backen. Ja. Då slår han runt så här. Ja. Och du vet, han accelererar något jävligt, så han slår ihjäl det. Ja, du vet. Det är många det blir ju... Ja, det har inte så. Det... Ja, men jo, det är massor med gubbar som har dött. Och det behöver inte vara ett stort träd, det räcker bara med en sån här lillkjol. Det är ju de som är riktigt farliga, för du ser, ja, en sån här orkar inte så gärna slå runt. Det är, nej, de här som slår ihjäl. Och de som har lite spets. För om han går ner så här i marken, du vet, då han då går över, då accelererar han någonting så jävligt så att han... Ja, han formligen krossade. Ja. Du dör direkt om man tar i huvudet på det. Ja, det hjälper inte med, då hjälper inte hjälmen heller. För du vet, ja, jag vet inte. Ja, det blir något som fruktansvärt. Ja, du vet, det blir en sån kraft att det går som inte att säga, nästan för två. För jag... har det hänt här någon gång? Ja, jag vet inte. Någon Janne Gustafsson, han jag samåkte med till jobbet. En morbror till han blev ihjälslagen på det där viset. Ja, han körde, det var ju ofta när de körde häst. Ja. I skogen. Ja, och så innan de hade kommit på alla såna här. Jo, farfan min, han fick raser i utbrott om man såg att han körde utan att binda. Ja. Han tålde inte se det där, för han hade ju varit med när det blev olyckor. Gubbarna var ju invalid om det tog ut efter armarna. Ja, det måste ju inte. Nej, det där är... Mm. Och det är ju de som är spetsiga som får nu. Jo. Det är ju när de ser ut så här, de lyckas få någon grepp ner i backen. Det är då han börjar bli sjuk, han som har legat. Mm. Och ändå bara han legat över sommaren här från förra året. Det går fort. Jo. Så är det ganska sur backe här då. Ja, fast ändå vet det var ju gröna löv och kvistar på. Jo, ja. Jordan, nej men jag kör hem med det här, då ska vi hitta på annat. Jo. Jajamän. Jag tar ju våld. Den här är mer, man kör in med lätt fast. För det blir off-road. Mm. Ja. Alltså. Vi skulle få se en orrar eller någonting i toppen. Men du, där får du. Jo, jajamän.
Nej men du. Ja. Ja men du vet det här tar ungefär drygt en timme. Sen far vi ner mot utfärd. Men. Jo men jag ring till dig när vi är klar. Vad fan är det för? Va? Vad är det för? Det här är en mårdfälla. Ja men det är där uppe. Det är en älgskall. Det är ju skuret från en älgskall. Jaha. För att åka dit då. Det där är ju godis för dem. Jo då binder du fast den där. Så vad är det som händer när en mård kommer fram till den här då? Ja, han går ju in i fällan och ska hämta chattet och då får han en jävulsk smäll över nacken. Då slår det där över och då dör han omedelbart. Vet ni, får ju bara ha såna fällor. Ja, annars måste du vittja hela tiden. Morgon kväll om det är så här förlevande fång. Jag vet inte, finns det en sån du får ha på mord? Det är väl räv får du? Det räcker väl nu han. Ja. Vänta, låt du se. Men man vill ju inte att det ska falla ihop. Vi får ha det back in. Jo. Vi ska spänna den. Lagom. Den är jävla kortkant. Ja, den skärar sig. Jo. Vi tar den andra. Vad fan? Du kan nästan kolla på spåren här uppe. Jag har aldrig sett någon spår förr tror jag. Men det måste nästan vara det. Du vet om de är jämt här uppe i berget. Ja, men det är nog inte vad jag inte ser. Så här så inte det blir så mycket. Men det är bara för att det inte får fara in snö. Så mycket snö i ingången. Då blir han täckt. Sen ser vi lite mer naturlig situation. Det där såg fattigt ut. Man spelar ingen roll. Du vet en sån där håll otroligt. Ta, gå en bit härifrån och så bryter du något grönt granris. Men ge mig yxan, det är lättare. Nej, bryt, det är fruset. Ja. Gå en bit upp så det inte blir för öppet hit ner. Då ska jag sätta upp. Är det för att de ska springa upp där då eller? Jo. Ja. Avsäkra. Jo. Det lär sig inte att vi tar hem och har den säkrad. Nu får de ju äta hur mycket de vill. Då får de härja här hela vintern. Ja, det var ju dött. Ja, inte så lärnt. Då har vi varit här förgäves. Ja, han är ju här så. Ja, men det ger ju ingenting att göda dem. Nej, men om de vänjer sig. Ja, då smäller det ju hela tiden. Nästa gång då har de ju vant sig. Här finns det goda grejer. Jo. Är det bara pinnen som är borta eller säkringen som rent är paj? Nej, det är bara pinnen. Det här är en säkringspinne man säger. Ja, men jag menar, du kan ju göra en ny till den andra. Det kan ju lika gärna bara ta med koppar på. Fan, det där var inte bra. Nu.
Men håll upp bladet på din tung. Ja. Hur ser det där ut? Det är jävligt bra. Du ska inte vika skinn åt andra. Nej, det var. Kom då, gubbe! Nu ska vi gå ur på ett. Den här grejen. Vad sa du? De reter upp den här stenar. Sockengränsen mellan Skellefteå och Burträsk. Eller ja, du kan ju filma. Burträsk har här utmärkts med ett SK. Fem stenar. Vad är det de här stenarna gör? Nej, men rågångstenar. Du märker upp alltså marken, alltså gränserna. Om din skog är på den sidan så är min skog på den sidan, alltså. Ja. Jag vet inte vad man... Ja. Gränser kan man som kallar det. Rågångar heter. Så har du något mer här. Eldstad av samisk typ. Ja. Här har du då eldstaden. Lapppärludden. Efter en samer som brukade slå läger här. Alltså. Mm. Så denna udde kallas i folkmun Lapppärludden efter en samer som brukade slå läger här. Många samer kvar här då? Ja, alltså, de kom ju hit årligen. Alltså. Men de har ju inte riktigt, det är ju inte riktigt, det är ju som moderniserat, det är ju mer skoter och grejer nu. Förr var det ju liksom helt annat. Jo. Jag menar att du ska ju lika gärna ha, jag tycker du ska ha bak till och... Jag vet inte ens om de här är godkänt nu för tiden. De jo, nej men du vet, det är ju det, de som har solskydd runt om. Det var ju de som, de vart någon jävla kall att de skulle inte godkännas. Så det skulle vara ju helt jävla knäpp. För det var någon idiot som hade lyckats sågas där bak i ändan, fast en han hade solskydd runt om. Men det var för att du skulle kunna bresa och sådär, att det inte var riktigt täckt hela vägen, så det vart ju något riktigt. Det är jävla typiskt. Det var ju sån där idiotin som var här i byarna. De bandlös brygger för att det var någon som hade supit sig full som fan och hoppade ner i en jävla sten från bryggan. Han hoppade ner i båten och täckte nacken. Då var det bryggernas fel. Jävla. Det är som att bandlysa de här trampolinerna de har på badhusen för att man fyller hund och hoppar ner i golvet istället för in i bassängen. Jävla idiot. Om du tittar på den där bilden där, det är ju den där stenen du filmar. Som är bredvid hunden. Du kan ju ta ner det där kortet. Nej. Vad menar du? Där. Ja, den här. Råsten. Den där stenen hade du tagit på filmen och där har jag varit ute med finnspetsen och att jaga. Och så vart det två tjädertumpar där innanför den där stenen. De har ju lagt upp på så. Mm. När vi hade bilen lämnat där och kom jag på att jag hade ju kameran i bilen, så då tog jag kort på de där två tumparna. Mm. Och de där är ju riktigt stora och fina. Det var inte någon av de där som vägde 5, va? Nej, det var en annan gång. Nej, det där är såna där som väg, ja, max 4,5. Mm. Ja. Men de är ju ändå, det är ju en stor fågel i alla fall. Ja. För det är väldigt sällan de är riktigt så tung. De är ju så tunga i himlen. Vad var det den här stenen kallades? Råsten, den står ju på en gamla sockenrågången. Ungefär som stenen du såg där borta vid sjön. Mm. Det är ju en mindre rågång. Den är ju uppsatt före den här. Ja. Det här är som en riktig, vad ska man kalla det? Ja, det är ju en minnessten. Ja.
Ola, nej men vi åker, vi ska ju träffa den där. Ja. Grönorkläden från Jämmerträsk och Skialia. Jag själv är från Jönköping. Men Falkenberg är det vi hör till just nu. Okej, Falkenberg. Men hur känns det att komma till Ragnvallsträsk? Det är speciellt. Ja! Ett hus här och ett hus där. Dannes farsa sitter ju ofta med och läser med förstoringsglas och bäverväst. Bästa är borta borska. <bonka. laughs> Det är normalt. Mm. Ser du någonting vad det står? Ja, han kisar ju lagom. Vars har du vikt där det är Ragnvallsträsk? Ja, jag vet vars det är. Får lösa det. Det är så här man gör i Norrland, man går och hälsar på. Man är väldigt asocial. Ja, ofta och så läser man. Ja, det är ju intressant. Ja. Men vi ska ju ha läst upp den här. Vi ska ju ha högläst den här Ragnvallsträsk. Ja. Rolf, det är mycket trevligare om du läser. Ja, men han ska ju läsa ut boken först. Ja. Sen kan vi prata. Ett varv. Men titta på smulen. Ja. Hon är satt här och sitta i knä. Ja. Nej, det. Ja. Det hon tror väl att hon ska få något gott. Ja. Ja. Någon som har gett när vid bordet. Ja, det är väl Jessica. Som dotra brukar ge. Ja, precis. Skinne. Ja, skinnefolke. De som inte han och hov. Vårt tåget. Det där är då ska vi ha filmkväll. Ja, mm. Tror du det? Jättekul. Joj. Vi har ju något band också som du, alltså nej. Ni spelar ju då. Band. Jag har aldrig hört de flesta av de här orden. Lite sådär blister och bakom lån och sånt som man hör. Bakom lån, ja men det är ju bara Jo men det är det jag säger, jag har hört. Nej. Men det här, vad i helvete? Vad är det? Bläuskviga. Jag spelade i morgon och morfar, när vi var små. Bläuskviga. Bläuskviga. Och bakom lån. Och det är ju jättekul. Arbetsgrad och korn. Hammet, stajpes. Ja, men du har inte ens glaser i Rom. Rom är ju hörnen där. Ska jag hjälpa? Ja. Ävjes, där är Lom. Ja, men det var ju som när jag hade träffat Rolf och så, du vet, det var från Gotland. Mm. Och du vet, Rolf han fattar ju inte gotländska, så han sa, vad fan, ska vi inte ge tillbaka Gotland till danskarna, du vet. Ja. Men alltså, det är ju så likt norskan. Är det det? Så jag satt ju översatt. Jaha. Och han. Så att han skulle förstå. Och jag förstår gotländska. Ja, nej, men, nej, men det var ju något. Det var från Skåne. Ja. Det var inte där du hade lagt papperet då. Nej, Rolf tog bort pappret. Jag tänkte om jag ska låna så att det inte kommer fel och väg. Lundmark har kommit från stan och var så stressad att han kört nästan 50. Man var bränna upp bredvid, han tänkte. Det är trafiken och jag lisa att tåka som sprängt höller om böller. Och det är väl norran hon jag krocka. Men då får det varje om så får han spela in hela. Kör på bara. Det var bara osmålig. Det kom ju en halvfanning från Nagerst och svängde ut utan att varken broms eller blänk. Lönnmarken gatt ju tvärnita och halvfanningen får sladden en där gräskanten och fastnade mellan en parkeringsstall på en bjärg. Då bilen hade stannat så stack en ut en god där det ser ut och ramme. Jädra Ragnvallsträskar, du var ju fel fil! Fel fil! Ja, vänta, det är mer. Fel och fel tänkt, Lundmarker. Det är då Fredriken att man ska vara själv för att Ragnvallsträsk där man ger Sveden Libo. Lundmarken bör sig sakteliga och brons där vid Sveden Libo, säger det. Men just han tog kurva sig fore förbi någonting mitt framför kylaren. Oj, Lundmarken tvärställd ner bägge fötterna och fore en brandbärsrise. Jag var ju som paralyserad, men när jag stann kom sig klävde ut bort ur bilen. Då fick en säga Rut som kommer in i Skvidarmorskogsbilvägen. Det är så sjuka ord. Skvidarmorskogsbilvägen. Såg du vad jag var som for förbi skrägen? Nej, inte har jag sett någonting, inte svarar Rut. Men varför har du parkerat bilen inne i Hallonrise? Jag märker spänd ut i kofången. Ja, jag håller tvär upp på någonting. Men håller väl upp på kort. Jag vet inte. Och på kort. Ja, och på kort. Ja. Och jag begrep inte vad jag var. Men stort var det och fort for det. Det var väl någon fågel så här ut, eller så såg du i syner. För glasögon har du väl som vanligt tänkt ved dig. Nej, som Lundmarkern, dem lant in edig där. Han skulle följa in en blankett om. Ja.
jävla kontrast jämfört med söder. Ja, det kan jag tänka mig. Eller man har ju hört själv. Ja, men om du skulle fara någonstans i Småland, in i någon by där, inte blir det så stor skillnad. Ja, det är ju. För landsbygden är ju ändå inte så stor skillnad. Nej. Men sen dialekten av det är ju skillnad. Jo, liksom ja, såna grejer. Det kan ju vara väder och ljus och sånt där. Ja, det är mycket det som är lite annat. Men om du far upp till Dalarna, Värmland eller något sånt här. Mm. Ut i Borsen där, inte är det så stor skillnad. Nej, nu är det många som har, det är inte bara vi som har vedeldat oss. Nej, men det är ju inget ovanligt. Det är väl bara det att det är vanligare här. Det är väl det som är skillnaden. Ja, jag vet inte. Ja, nu tror jag det är nog, som du säger. Det är väl... Ja. Vet jag, nej, det där är ju lite svårt. Jo. Men det är ju en stor frihet att bo så här. Ja, ja. Där det är lite folk, där är det lite problem. Ja, precis. För det de har något problem, det är det de har dragit ihop allt folk. Ja. Och då är det ju bra att alla far till städerna får de vara där. Då blir det bara bättre för oss. Ja, precis. Om du säger som om du bara far en bit upp i inlandet här, det är ju så öde där. Så att det är hela byar på vissa ställen som är tomt. Det är jävla tomt. Jo. Står kaffepannor på borden fortfarande. Ja, vad mer vill ni veta då?